Karlsson-epoken. Och här går det undan. Nygård! I mål! King in, Terrell dumps it across. Thomas Hack score! Kommer Lindqvist, friläge! 1-0! Ut den här pucken, släpper den här, det kommer 1-0 för Djurgården. Kjellman har med sig Helge också och även alternativa sätter också 2-0. Det kommer i... Johansson i mitten, Albert Johansson. Itzel skjuter i mål och det är lika i... ...där Linder istället för att hantera, pressat läge och kommer 2-0. Med hjälp av Linus Johansson så skaffar sig det här läget. Och Färjestad är i SM-final. Kom kassen, Nygård här får Kjell fram för mål och då sitter den. Då vet vi att det går undan. Joakim Nygård igen. Hittar in med passningen och då är det 1-0 Färjestad. Björklund, det kan man inte göra mål! Marcus Westfeldt gör sitt andra! Och det är en puck som till slut via... Blandisi. The Dahlström. Blandisi shooting, he scores! Nyström. Fin vändning. Nyström med skottet med mål! Och då skapar man den här möjligheten. Jonathan Andersson. Ricard Raquel. Raquel drops it back. Ivory shot score. Blev ensam där i mitten, Ellie. Fick det där läget. I mål! 1-0 Färjestad. Över mot Trycklund. Aktivt klubbar där från Arnesson. Sätter press. Lindelöv. Kommer skott. Oj, det är tur! Tebo Kigo räddar Lindbom! Han räddar Lindbom!